mamma och pappa sover fortfarande. Så att jag tänkte, jag får ju väcka dig då. Alltså jag menar, det är ganska tidigt så att mamma och pappa vill säkert sova lite till. Ja. Ja, det är julafton idag. Helt sjukt. December har gått så himla, himla fort. Gud, skönt att någon annan är vaken med mig. Gud, jag måste ha lite läppglans. Jag vill göra sig fin. Sluta vara så trött. Kom igen nu. Det är den bästa dagen på hela, hela, hela året. Jag har ju present till dig. Jag tänkte att vi kan ha lite mysmorgon innan mamma och pappa vaknar. Mm. Det är bra. Ska jag borsta ditt hår lite också? Okej då. Nej, ligg du kvar i sängen. Det vet jag. Det är lite gott att ha nu. När det är så lite special occasion. Eller hur? Ja, de här. Det är såna mini marshmallows. Mini. Ja, de är jättegoda. Eller är det några sådana då? Bara grannan. Varsågod. Alltså jag har verkligen väntat på den här dagen så länge. Kommer du ihåg förra året? Eller hur? Jag var så sjuk. Alltså det var inte ens roligt med julafton. Bara låg där med feber, hostade och... Nej, jag är glad att vi är friska i år i alla fall. Så himla kul. Under granen. Det är klart att du har. Sluta ljug. Hallå. Det är klart att du har gjort det.
henne. Okej. Ljuvligt. Vi sätter den där. Så mysigt. Okej. Var det gott med chokladen eller? Bra. Jag smakade. Jag gjorde bara en till dig. Tack. Facebook också. Ska vi se här. God jul. God jul önskar. Så. Men jag tänkte, varför inte?
äta sånt här på morgonen. Men det här är ju bara en pyjamas. Ja, men eller hur? Man vill ju ha något juligt. Juligt, juligt, juligt. Ja, jag kanske kan ha... Jag har ju en röd klänning. Jag kanske kan ha den. Ja, vi får se sen helt enkelt. Ja.
så. På med däcket, på med däcket, på med däcket, på med däcket. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag får också gå.